Gott kvöld og velkomin til 25 minútur. Og kvöld Kittimai Ellefsen, gestur. Kittimai, þú hefur útgivna bók sem eitir frá Rebbunni til Marathon. Þetta hefur Rebbunni verið það en trúbleik langar þetta var tannaringur. Nær þetta blir þetta trúbleika? Það var slett ekki trúbleik þegar ég var tannaringur. Það var heldur ekki trúbleik þegar ég var ung. Ég vaks upp í Móaði þá í Hólfjörsson og Fórsson. Og ta drukku unga gentir slett ikkje. Og minst vi gingu dans, jeg og mine vinkoner, og vi kunne ikkje funnet på at drukket tog ordelige gentir drukku ikkje, og vi var ordelige gentir, og det var nekra få gentir som drukku ta, og det ville vi slett i røver ikkje. Så det var ikke troplag ikkje da jeg var ung. Det var helst kjent troplag ikkje da jeg flott nir å lese, for rymlig ung nir å lese. Jag är fyra barn, jag tror jag där med en läs så det var helt känt troplats ta. Jag var ta sauna med fax mest av familjen att jag var nere och läs. Så det blev ju känt troplats för en satt ni och lov nu så är player säger att det är bestämt inte en sån kandidat till att finna just det troplats. Men det fick jag så. Men du säger du får ni läsa och du är tre barn med att läsa. Det är nog inte så vanligt. Är du en typ som det alltid är så go i? Jag är alltid yngst med en äggbåt. Jag plattade alltid säga att jag skulle ha sex båt och äger fyra. Och jag vet, det blev bara så att jag fick det med när jag var nere och läste. Jag läste, Luka och stod på några mer jag tog ut. Men de tyckte var klassen. Vi var flera föringar i klassen som helt och öliga var samman. Så jag fick båten med en läsning. Det var helt fantastiskt. Det är inte bättre att ha båten när man läser då jag såg en tar man ut och arbetar tror jag att ta på sig köra inga samvetsko ta det hemma och ta fram fruta här och där till ta gång bort till själva någon kan annan. Men är det så skrev ni kvar att själva det som en själv? Jag har kraft öljan jag kvar man själva det. Ta då ju väl att såcha. Är mitt att en sista flotte och jag har alltid kraft när jag kvar man själva. Är tant typen ta jag läser nere så jag har alltid varit ringt till utrost, men så har vi lyckats lagt mig efter bokliga. Så jag har varit han typen, om jag finns ett touchtal jag vill prata om. Så har vi ligger ganska svönlig och huxa kvar Søren Georgi Galle. Kvar kunde jag förstås, för jag finns att det är ett hotell. Och det är inte det som är lagt och att där från föräldrar? Slett inte, nej. Det är inte faktiskt som, så allt ärligt inte. Allt är något som jag bara har lagt och av mig själva. Allt är på den maten. Den kyrkliga fytta jäntan som kräver öljan är kvar sig själv. Men så har du lockna flottar utbyggningar och kommit till förgar och vill engagera i ett möjligt samfällan. Ja, så kom jag till förgar och jag var 30 år när jag flyttade hem. Och jag blev bygden till allt möjligt och jag har fullt jag starv och fick köttna kvar nämnda kässer. Och jag dödde öl till att säga nej till näka. Jag vet inte, jag har en sån känsla av att jag säger nej så så får jag inte be mig attor. Så jag säger faktiskt ja till allt och byggde en stor hus där jag kom hem. Och jag har ju alltid haft det att jag ska ordna allt själv, akkurat som de flesta, eller när jag var förska konor här va. Ta och se husen till mor och rein och rottlig och bötterna till skulle ägsta vara rein och ordlig och det skulle ju helst gänga till flera frutgör aktiviteter och samståndet som jag har i öljan och själv så så jag kom till jag var en tjej i 30 år att jag blev faktiskt ordentligt stressad. Men rönt du så gärna sen att jag har en fasad som var lutalös? Ja, det gjorde jag. Det hade jag just näck för jag halta fasaden att det är ju man gör. Just nu måste vara regn och rotlig. Jag skulle helst ha nu är jag och med och byggt så vi får ofta vidtjärna byggt. Så man ska helst ha en hemmabäck här kärk och vi kör kämmer. Så ja. Det är alltid. Du har inte köpt en holman och så vidare? Nej, jag har inte köpt en holman och så helst vi också köpa en till. Så har det bort som man har bränt in hos gärna för som faktiskt inte släppa. Men så börjar näka att göra vart du säger? Ja, så börjar jag få. Jag visste inte vad fallet det var, men jag har nog finnit stress. Alltså, jag börjar få hjärtabänkan. Och jag heter så. Jag satt ju omgått nere fredlig, åttan och satt och fyra gammal till lämnade arbetet lockshort. Så mest det att jag sett mig nere soffan så började jag hjärta hamra. Jag bänkade och lade köttpulsen för upp. Och till enda så hejda så att kvar för lejmen i sjönsen så växlar sjövet. Jag var simpelthen så ringde hjärta bänka.
Så jeg tror at det var også galt ved hjertet han kommer. Så minnes det at det faktisk var det som en som jeg arbeidet sammen med, så sier vi meg i morgen, «Kitt meg, det ser forferdelig ut». Så sier vi henne, «Jeg vet ikke hva feil er, jeg var unga til å ha hatt troplegger vi har sovet før». Så sier vi henne, «Jeg får jo simpelthen til å sove til at jeg får jo så øvrig ved kroppen til å legge meg». Så sier hun, «Jeg går en mening, du vet, prøv å få deg et glass av vin». Det gjør hun ofte hvis hun var stresset, fikk seg et glass av vin, og det hjelper det. Og da begynner jeg med å lukke som vinkarriere, som det blir kallet det. Og da begynner jeg øyelig og skilt at vi er noen glass av vinne. Og jeg unger til drusje før, og så er det akkurat som ikke sjakk meg nærke. Og da følte jeg akkurat som at, jeg pleier å si at det var akkurat som en berger som fullt omkring alle proppen gjorde. Følte jeg akkurat som at jeg drusje et glass av vinne, at jeg lukke som kunne slappe av, og musklerne slappe av og av. Men, det ene glass av vin, det ble kjøtt til 2 glass av vin. Hvordan kjøtt gikk det? Altså, det gikk helt ekstremt kjøtt av meg. Det tror jeg pleier å si at jeg har det helt sikkert til genen. Hvis man ligger etter... Altså, jeg har ikke hatt å konsentrere meg til å hukte etter hvert alkoholisme er for noe. Jeg har tørst om å dra seg nye på folk som har drukket til at jeg vil til at jeg var veikende karakterer og simpelthen ikke forstår hva søren feilet dem. Men vet jeg også, sier nemlig til at alkoholisme er en sjuk, at det er akkurat som du har en veiklegg til at det kommer til brøstkreft eller sukssjuk, og at hun ikke er en eie, så har du en veiklegg til at det kommer til rostrekker. Det er sånne folk som ikke tåler det. Så etter 4 år, altså, jeg drakk på 4 år, men jeg drakk meg faktisk ned av båten på 4 år. Og samtidig tok jeg 25 kilo på, tjøkken jeg 4 år, så det gikk. Rymde kjøtt nere bakka. Han sier at da begynner vi å drekke ett glass av vin fra sauna, så gikk det rett og slett kjøtt at det er ikke nok for en glass fra sauna. Ja, så ble det til 2 kilo, så ble det til 3 kilo, så ble det til en av fløske. Hvorfor du så om det at det var arbeid at du sa frem til glede til å komme hjem? Ja, ja, og da begynner jeg kjøtt å fytle alt. Særlig at det er 2 til 3 årene, da var jeg oppgjør ofte 2 fløskene per kvølte. Og da begynner jeg at jeg vil se tendensene, at det eneste jeg gleder meg til, jeg klarer alltid for å oppleve arbeid, så det er helt utrolig at jeg vil plikt og fytlande, det strutter meg opp på sjønsen til arbeid. Det er oppgavene jeg klarer jeg, men jeg gleder meg øyne når jeg kommer hjem ja, til å kunne åpne seg vunnfløskene. Og da begynner jeg at jeg isolerer meg til sørste tøyene, jeg tømte ikke ut bindeklubb, og så har jeg alle mulige omkyldninger for ikke å føre ut om kvalitet til hjert. Jeg er sånn strongt etter å drekke. Men du er jo både hjemme og mann og sånt, så er du jo vel full? Ja, ja, det har vi vært, ja. Det har vi vært. Til særlig de sørste 2 årene som det var et problem, ja. Og det er jo forferdelig, så. Og det var jo til kjølvann de øyne kjedde av Østene. Brønte du av fjellet og trodde deg? Ja, ja, det er helt sikkert. Altså, jeg er dulta som mannsmor, og jeg lover i kveld morgen høyt og heller for meg selv at det er det ikke, og det skal jeg være etter, men jeg klarer det simpelthen ikke. Jeg er totalt mest fotofeste, og jeg klarer det ikke, og jeg tror at det er så tabu rundt om rostrekka, så tar det ikke å si det for nøkron. Så jeg krekva i et atle sted, krekva i vunkløsene, begynner hvor jeg vunner krus, krekva i et atle for sjøenvarsby, at han for radio, så han skulle suttje. Så og samstund Sverige djupt og lukkelig til at jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg tror til at en som har rostrekket troplegger til en som sitter i steinatone. Men sannleggen er jo til at det er bare 2-3% av dem som har rostrekket troplegger som sitter i steinatone. Resten av dem er det som jeg sier, gardinpimper som er. Og det er bare hvis du hever denne troplegeren igjen, så er det lusfarlig for at rekker til dømes på grunn av stress. Det visste jeg bare ikke. Men hva sa du bøttene, vet du? Tår man som bøttene, eller tår du det senere, vet du? Ja, men ikke så nekv ta. Det er særlig at han også, at vi da tog så nekv snakket om det, at jeg var sagt til at jeg var kjøtt av det. Og bøttene, de tenker jo alltid av seg selv, så akkurat de har sagt at de hilt til at jeg var så stresset til at jeg 8-4 bøttene tar tog at jeg drakk. At jeg åttekker seg skuldene? Ja, at jeg åttekker seg skuldene, ja. Det er nok synkt å leve av, ja. Ja, det er det. Og vi da enda vent og dreier det og snakker og er i øyne åpne om det at han har. At du har tidsk skuldene fra dem? Ja, det har vi virkelig, ja. Så. Men du, hvordan så hvis folk kommer av Vitsjan og du har fått, altså, var det ikke mest støver? Jo, og det ble jo en slik til at særlig kanskje hvis vi tar gester og så ble vi for fått, og en slik tar vi tar etter våre baller og så, da. Så.
Men jag har inte lukat som att lukat som att kanske inte jag har känning till om något så att jag syns sättna, men så drack resten av det jag inte var där. Runt jag skipade så lätt att det inte beinlöst var fotl om tjej åtta tider, men det var kanske syns sättna och kvöld. Men minnes du väl ut det här tankarna du gjorde som du huggde till i spektlet eller kan du huggsa det? Ja, och det är ett grund till att jag skriver boken att jag var inte så djupt och lycklig. Jag visste inte hur jag skulle färga just under troplaggan. Det var helt förfärdligt varit det. Så kött jag var ont om stövna. Och jag var följt med totalt lastan. Jag följt akkurat som du vet, att jag slapp på sjordet nere. Och jag visste inte hur jag skulle färga för jag släppte på sjordet. Och som så har vi mött nu av Ginji AA i 4 år och här har vi mött Ölan Ekon Öron. Folk kom akkurat på samma mata. Som jag säger, det var fantastiskt att komma jag att och att här är alla folk, lärare, sjukaplaster, advokater och laknar och sjömän och whatever. Så här har jag mött folk som hötte det, som jag har haft akkurat på samma mata som jag. Men det var nog som att du först hjärsta bänkan ta och ta kroppen görs till kännare här i kältjörna. Hur får du så till lakna? Jag får så till lakna till äntarna. Och jag får till lakna och säger lakna att jag har... Ja, det är också galv i hjärstan. Jag tar inte en gång att se det vi har något att jag drack för ett lakna. För till lakna säger att det är också galv i hjärstan. Hon sände mig ut till en laknaspecialist. Och han tog prövare och sårt ämmar. Och han säger med, jag minns han säger med att det var som en mitt förstånd, alltså så ring för min töl. Kontotell var bottenlinjen och kolesterolet var högt och blodtryck var högt. Och jag minns det, jag får gråta och jag tänkte ut. Mitt förstånd är bara mitt fjört någon, du vet det. Och ta för oss åter till laknan och ta gav honom etnobollar. Hon tog några tester och helt att jag var deprimerad. Så fick jag några etnobollar från henne och jag minns det också. Och kanske som heter Allah så kan ta en sån lutta tablett och annars leva akkurat på samma mat som jag har gjort. Det är klart slash chok som jag ska försöka göra nio år live bys. Det är inte här Oliver totalt lugga som. Kom lagt in att det. Nej, faktiskt inte ta första först ta i vär. Kom inte in att det. Jag tog också så här ett bollar när och i 4 månader och hjärta bänken för veck då tog ett bollar när. Men det var en helt løyen känsla. Jeg minns det følte som hele var pakket under vatt. Altså, det var sinne løy, for at du gjør man over. Det blir så konfølt det som tar først av overløyet. Her regn og sol og stittlig og alt mulig, stormer på en tid. Så var det bare på enda måte. Altså, så känsla blir nylig? Ja, det er fullstendig at du er det var faktiskt öliga och behärligt. Det minns det sig känslan som man åkte hev och man kör runt och bo i någon så åkte vi till fält för Sochi i en sälj i Lajan och gäng och bo i någon. Var, så, ja, bötterna. Så får man en sån hejta känsla då som man mötte mig till hela. Det var bara... Ja. Så det var inte gott. Så att när 4 månader så får jag att lakna och säger nej, att jag vill inte stäcka till. Så säger jag så vill jag hellre dröja hjärtasla. Och då kom hon in på ett tv att jag borde färga att orka. Så det här visste hon att det är 8 kronor. Det var lika som ta el, lika som lägger även i hyttorna och börja i öka. Men du var ju inte utrådda kvinna? Slätt inte. Jag var omgång till att göra utråd. Jag var öliga vanliga lite utråd. Det var han som tar vid hoppa och bok i skolan så var allt han som ändå jag bort som var slätt och äter. Så jag var slätt inte utrådda kvinna. Så jag var ens när jag är utråd, det visste jag ordentligt, men... Men så kom det till att öll kunde renna i Loxor, säger hon. Och då huxade jag att jag öll kunde renna. Så jag började faktiskt via renna en halva minut. Och så checkade jag 5 minuter, rann halva minut. Och då jag runt i halva minut. Jag var så till att fyra lunkna till var totalt i hejet till det. Så jag klarade akkurat att renna en halva minut. Men då så klarade jag att renna 1 minut. Då skrev jag mig renneprogram ut från 1-0. Och det var från 0 till 5 kilometer på 12 veckor. Då fick jag ordentligt om ändan. Jag är helt ordentligt fast i dessa program. Och att jag har 12 veckor klarar jag redan 5 km ut i ett. Så skriver jag mig ett nytt rennprogram ut från 5 km till 20 km. Det var ägstning på 12 veckor. Och klarar jag ägstning redan till det. Så tar jag runt här 20 km när det var postkonfesten 13. Jag och Mäver runt det samma. Vi runt igen av Välpastad och hålls hemma. Ta sig igen. Vi får till maraton. Vi melder oss till maraton. Han tror själv på att jag alltid säger bara ja, ett lock short. Men nästa dag tar han välta Jakob till maraton i Aten.
som var november och att det var påsk. Och vi tror nog som maraton i Aten. Och på att jag tog in att jag tappade med 25 kilo och fick ett helt annat liv. Så jag plejer säga att det är att man säger alltid att det är så kött att bråda nio, men vi måste nog följa det sannolikt blir det kött att byggt upp. Men ett annat som är det största tabu till det är att du så först till AA-fonder. Till ett öle tabu. Jag minns det första fonden, det var lacknen och rådde mig till att färre AA-fond. Och jag minns det första fonden är bara AA-fond. Alltså jag hej såna skamma skulle färra av fond det minsta att jag stod utanför justna så huxa jag alltså nu är det verkligen så lik ni gör där kan man nästan inte komma alltså som tog jag kom nu jag minns det sist med av mar och fick han att gänga runt om husen i hytten jag vet inte vi då vi kände den där grann så är det att han vet att han får en träd att han får en bil så hon röpte till mun nej kit mig vi känner hon kan här och akkurat har jag kommit under gången att jag kände jag en gammal granne var här. Och åh, det var förfärligt. Men AA är helt fantastiskt som är alltså. Och till att gå av i AA, tror jag att man är i hem nu så är det en AA-fond. Jag är nere och läser nu. Och på inte så innan en universitet nu är det en AA-fond och dör att döma någon. Och här kommer folk, alltså det kommer som det kommer redan vid dokumentmapp och anker som skiter något vid in från vännen och är fotlor och inte klarar sig. Och, så man möter allt slags folk och jag vill säga till att min horisont och han är vuxen över öland läkt jag aldrig kom samband med folkna. Visst det är svårt att det är jäkla fint. Är du så bara tacksam idag? Nej, mer tacksam jag. Helt säkert. Jag är otroligt tacksam för att jag klarar jag att få fatt i ända någon och klarar jag kom på bandet och det är då jag såg att det är inte bara. Alltså jag har mött nej, från folkskjult. Vi känner det i förrjön som ordentligt har mist hemma aldrig. Och det får jag simpelthen inte färdigt en annat. Och det är nej, vi utbyggde folk. Det är, som jag vill säga, alkoholismen spyr inte efter om du röker eller fattar eller om du är välfrihet eller färre. Fyra. Hon är akkurat som är sjuk och hon räcker alla stan. Så. Men ett är att du är komparat kön och det finns ett annat virus. Men det är ju en nekvån för att tabuisera och säga nej tack, jag dräckte inte. Hur ser vi till sociala och övriga? Ja, alltså jag har alltid de flesta runt om mig, jag vet att det är spyrslång. Men alltså, det är öjligt att bo. Om du vet att vi har jävlafrokostort uppe i hotellföljön så får man dessa spurningarna. Hur dräcker du? Hur spelar till att du sträcker och sådana här? Följt du till att man inte dräcker så blir man inte så stärker? Ja, det blir man faktiskt. Ja. Så det blir man faktiskt. Man får, jag helt enkelt rädda kjält och fisten sälja för så här ingängande spurningarna. Så om du så bär jag bara, så lät det bara annars jag var skönt jag var inne och så drack med den där bara. Så jag orskar inte förklara. Så. Så jag får plötsligt en så illa vi, hvis man säger det. Jag kan inte dricka alkoholiker, så för att det får ständiga på hända matarna. Alltså med det flow och... Ja, och ordentligt att vara rymma, kanske att vara det. Hvis man säger också att jag har alkoholtroblikar, så kan inte dricka det. Så det är akkurat som att man ska förklara sig, så kan man kanske komma vid en kvart kvittare liknande också. Men är det inte som säger hett och det? Alltså, och så kommer det att vi till ganska om snäckning till det. Jo. Ja, det säger att man kommer ja, så säger man att alltså folk blir är du här? Och jag säger är du här? Det är alltid rocknar vi. Så det är sådana folk som man möter vanligt till dagligt som man inte anar att de tänker ja. Och så jag alltid säger nu att jag är djupt nu till helt otroligt att folk som har väntat sig till mig. Som jag har troplagat att jag vet inte det skulle vänta sig och vad det skulle göra. Ja, så har man ofta faktiskt sett att det är alltid en spårning om att lära att dräcka och man ska lära unga folk att dräcka. Nej. Det är alltså att du tror nog för nej, jag tycker att nu har vi läst såna kvalitetsator om det. Jag tycker att hvis du häver det i genen någon så är det alltså litteraturen säger att det ser man bättre ofta vid sockersjuk och en som är sockersjuk kan inte äta socker. Då att han kan kontrollera hur kroppen reagerar när man äter socker. Det där ser man ju mer. Hvis jag äter rätt så reagerar kroppen på en mata och och jag blev faktiskt akkurat som en som röjde 20 cigaretter om dagen. En som har rökt 20 cigaretter om dagen, helt ropet, så kan han inte förstötla sig till att han får röjda en cigarett att och nu och ta. Det blir inte illa. Vi tar ju 1000 dömer om det. Det är en flera 1000 dömer om folk som har lagt av att dräcka. Så säger jag att nej, nu får jag lära mig att dräcka. Jag får börja dräcka vikskift någon eller dräcka glass av vin nu och ta.
det hänger bara så samman tror jag. Det ena glaset, det tändrar en loa in i hötten någon. Så läs att man packs blurar bottles all. Akkurat som en som har rökt 20 cigaretter är ett bottles all att det kämpla röka. Så läs är det vi en alkoholiker, han är ett bottles all att det kämpla dricka. Det ena som man kan göra är att hålla sig väck från det. Men börjar så så vi en tosta kvant där? Nej, slett inte. Jag har det är totalt funnit mig vid tog att hatten är som inte ska. Det och så så hugsar man faktiskt inte gärna gonta. Det är så några andra ting som jag kan. Så hade här vi att dricka eller känns ut är följt faktiskt inte som en sakna. Så till döms nu och vikskiften och så var det vi var ute, var bäge i kvällen och Irish pub och dansa en tag här och drack hålla i. Dejle så kan man köra vid bilen någon hem. Så om man vet vad man har sagt och vad man har gjort. Det är så ofta är vi haft moralska för vad man har gjort och just vad har vi nu sagt. Vad har vi gjort? Säger vi skulle ha haft det och öllna snär släpper ifrån. Så. Men nu lever du efter salar fria bönne. Ja. Hur slår hon? Ja, hon gör god tjämma salar fri. Jag går till att jag inte kan bröta. Mötla bröta till att jag kan. Och skylla så tjämma honom. Och det är akkurat att det här vi salar fria bönne. Låt mig gå och tacka det som inte kan bryta. Tog ju mig, jag brukar tog ju på att det var ett ägram om att jag inte kan dricka. Och jag ska helt inte ägram för när vi är först. Jag ska se vad det är enkelt och det har vi gjort. Och sagt om skylta och lätt mig under bötsläpp att fortälla det som det har gått till. Så att det är jag skulle lära sig. Men det är jävla viktigt att jag inte... Nej, det är inte kvar morgon. Det är viktigt att jag inte... Bänkar en hemma, jag hörde jag mig kvant. Så hade jag väl lyckat ringt så kunde jag bara fortsätta via drusche. Så till det här så sa Fria Bönninger, säger hon är fantastisk. Och allt kommer bruka henne. Hon vill ha brukt alla ställen. Och egentligen är hon inte en A-bön. Jag vet inte om man vet var hon kommer ifrån, men hon vill brukt innanför jag till Lörtsch. Till att säga att ditt liv kan assumera ett hetsen till andra om en av hon om att jag ber till att komma rättkött. Ja, nämligen. Och till grunden till att jag har skrivit böckerna tog att alkoholism är en öliga stor troplajtje. Jag har huktat till danskan hacktullen. Som säger till 50 för mävor, danska mävor visar tecken om rusträckas roblaggar och 1000 för dansk kvinna. Men det är ett sådant tabu att ången tar att ta sig om det och att snacka om det. Så jag också bara, vad ska jag finna så gott och är tacksam för det. Så jag vill gärna stanna fram och fortälla mina söv. Så hoppas jag att jag kan hjälpa också. Gud, vad har du ett kvalitetsliv i det? Ja, det har vi. Jag har väl näckbett lov faktiskt en åren jag började att dricka. Så jag har näckbett att vara tacknämlig för. Ja. Tog en gånger och vi tackar för det. Att du gav oss runt och kom igen här idag och inköpte här allt det bästa. Ja, tusen tack för det och tack för att du kom. 50 minuter av hälsosinne med vi vet att du är nära för.